Det är söndag den 24 maj år 2015. Klockan är strax efter 12. Det är ungefär mellan 17 och 20 grader. Väldigt angenämt väder idag. Ja, det här är tomten i Huddinge som vi har. Här är jag, Gagarin, med Dragan, min bror, och vår mor Radda och Anna, Dragans sambo, och brorsbarn Felix och Ida som är inne i stugan där borta. Vi håller på att grilla här, där vi grillar. Vid containern. Och här håller man på och bygger en ny väg och ska dra av vatten och avlopp. Det ska bli klart om 1 eller 2 år. Här är våran uppfart. Här var, till höger har vi Felix eller Idas. Det här trädet. Jag kommer inte ihåg vad den hette, men de här kan ju, har jag läst, kan bli upp till 10 meter höga och över 100 år gamla eller mer. Kanske var över 1000 år, ja? Om du får vara i fred. Och här har de ju lagt sten på vägen som ligger ungefär en halv meter högre än tomtgränsen. Här är vårt äppelträd. Som har tagit sig hyfsat. Vi har fått plantera om det 1 eller 2 gånger. Här har vi sena körsbär. Här är en annan typ av körsbär. De här var också sena. Ganska sura också, sötsura. Här bakom har de ett upplag betongblock. Det här är betongblocken är väl för vattenavlopp, avlopp, transformatorstation. Här hade vi en stor ståtlig gran som de har sågat ner nyligen. Här har vi plommonträdet. Jättegoda plommon. Någon gång i höst. Busken med... vad heter de här? Kommer inte på just. Ett annat körsbärsträd. Som håller på att ta sig. Här har vi äpplen. Här har vi päronträdet. Körsbärsträdet. Vi planterade kring 2001-2002. Nu 12-13 år senare så har det blivit jättehögt. Det här tror jag var ett äppelträd också. Jo, det var ett äppelträd här också. Här har drängen planterat gurkor bland annat. Jordgubbar. Här har vi blommonträd till. Här har vi vårt vatten. Baksidan på lilla friggeboden.
Vem är som är bäst? Ja. Vänta nu, ni svarar samtidigt. Det här är Felix och Ida. Felix. Felix, hur många år fyller du nyligen? 14. Och du Ida, hur många år ska du fylla snart? Just det. Nej, låt bina vara i fred. De gör massa nytta naturen, Felix. Jo. De gör ju att blommorna att alla träd och blommor blommar. Utan dem så skulle det inte bli några frukter. Hade inte blivit. Ja, då hade du inte haft någonting att äta. Så det hade visst brutit. Då hade du dött av svält. Ja. Vad skulle du ätit annars? Ja, men till slut har du ätit upp allt. Så finns det ingen. Det måste ju komma någonstans ifrån. Ja. Jag kan vänta tills det blir lite mer förkolnat där. Så ska vi grilla någon hamburgare. Korv. Det här är Dragans gamla Saab som han ska fixa till under sommaren är det tänkt. Där är morsan, Radda och Anna. Så här ser det ut inne i containern. Vi har lite verktyg och sånt. Jag tror jag ska gå ut på vägen. Få en vid därifrån. Det här kommer jag borta om 2 år. Då ska jag ta bort det här. Upphöjning av vägen. Återställa det som det var. Och då kommer det vara asfalterat här också. Så det kan vara bra att dokumentera.
Och här stoppar vi. Inspelat i Huddinge av Gagarin. Söndag eftermiddag, klockan är strax 12.30. Eller snarare mitt på dagen. Den 25 maj år 2015. Här är jag tillsammans med brorsan, Dagen. Brorsbarnen Felix och Ida. Och mor Radda och Sam till Dagen. Felix och Ida spelar väl... Ja. Kul att se träden, alltså mitt i blomningsperioden. Titta, fjäril. Hoppa, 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 där. Där. En gul fjäril, det är sällan man ser sådana här i Sverige. Titta, två fjärilar. Ja, klart slut.